Arbetslösa har förlorat flera tusen i månaden i ersättning under de senaste 13 åren, det visar en ny rapport från TCO. Orsaken är att taket i A-kassan legat stilla samtidigt som löner och priser gått upp. 2001 låg taket i A-kassan på 18 700 kronor i månaden. En arbetslös fick då ut 80% av det beloppet, alltså 14 960 kronor före skatt. Idag, 13 år senare, ligger taket i A-kassan kvar på samma nivå. Något som fått stora konsekvenser för de som blir arbetslösa. Enligt en rapport från TCO som presenteras idag så har en ensamstående som blir arbetslös förlorat 3 700 kronor i månaden i köpkraft jämfört med en som blev arbetslös 2001. En arbetslös ensamstående förälder har tappat 5 300 i månaden. Och om båda föräldrarna i en tvåbarnsfamilj förlorar jobbet, ja då har familjen 7 240 kronor mindre att röra sig med jämfört med 2001. Ja, men det är ju oacceptabelt att vi har tillåtit vår arbetslöshetsförsäkring att bli så dålig. Dels handlar det om löntagarnas trygghet, men det handlar också om omställningsförmågan. Att våga ta klivet ut i ett nytt jobb. Så att det här hämmar ju inte bara... Det är inte bara ett problem för de anställda, det är ju också ett problem för hela svensk samhällsekonomi.